Det har kommit en förfrågan från avdelning C. De har lovat en strokepatient som är lite besvärlig att han ska få fortsätta sin rehabilitering i hemmiljö. Skådisen. Hörde att han betett sig som ett svin. Jag skulle jättegärna ta det jobbet. Du har ju slutat. Får väl börja igen. Hon har anställt någon slags sister Ratchet för att hon ska slippa ta i mig själv. Min kvinna, hon lämnar mig just. Det tar en halvtimme att pissa. Och den jäveln, den kan du lika gärna hugga av. Det du går igenom nu, det är fruktansvärt. Du talar inte om saker som du inte har en aning om. Är du gift, skild, änka? Du vet, det är såna här saker som vi måste veta om varandra nu. Du är inte bara min sköterska. För första, jag är inte din sköterska. Det finns inte ens något som heter så. Jag är fysioterapeut. Låt mig vara. Hör du vad jag säger? Ska du tvätta pungen på mig också? Nej, det hade jag inte tänkt. Du åker dit ner till mat och sen dricker ni gott vin. Och sen så går ni och knullar. Skål! En jävla idé på det här! Inga förspel här, inte du? Den här, den mjukar upp muskulaturen i handen.